Hej, nu ska vi in och träffa en svensk dubbelspecialist som blir ankare i Sveriges Davis Cup-lag i ödeskvalet mot Danmark. Och Magnus Gustafsson och Magnus Larsson, ni vet, de är otroligt glömska, men kanske har de sin överman här. Johan, om du beskriver dig själv med tre ord, vilka ord blir det? Tre ord. Jag är träningsvillig. Vad ska man säga? Jag har tålamod och ja, hyfsat snäll. Snäll kan också tolkas som laglojal, ett annat ord för det. Du är otroligt laglojal, har alltid ställt upp för Sveriges Davis Cup-lag, har också ställt upp i en singel en gång som försämrade eller spolierade en månad eller mer än det utav din karriär. Skulle du kunna göra det igen? Alltså när man går in och spelar då, den singeln, när man väl är i det momentet, då är det ju, det finns ingenting annat som gäller, utan det är bara att bara gruva ner sig och köra. Kommer den situationen så att man är inne i en match igen, alltså just när man är inne i det, det går inte att sluta på något sätt eller hålla igen det. Det finns inte. Sen om det finns alternativ som kanske i singeln då, som känns som, ja, man är inte så mycket bättre eller bättre alternativ, och man vet att man riskerar en månad, en och en halv. Det är klart, alltså det är tungt nu när man är så pass gammal som man är. Men det är svårt att svara på, för när man väl är inne i det och spelar matchen, då kan man inte vika sig. Du sa träningsvillig, sa du, och snäll, och sen alla spelare har ju, du vet, Gusten är glömsk, Robban är väldigt verbal och sånt där. Har du någonting så här som kännetecknar dig på något sätt? Jag är ju rätt så glömsk också faktiskt, det får jag säga. Det brukar vara lite telefoner och plånböcker och sånt där som oftast kommer tillbaka faktiskt. Det är det. Men nej, glömsk får man väl säga. Det är väl en av egenskaperna som man kanske inte är så bra. Datorerna, kommer de tillbaks? Den hade du. Du, hur vet du det då? Ja, och ja, de kom ju tillbaks, som du var. Eller den kom tillbaks. Sen hade vi även, nu senast när vi var i Shanghai förra året, då hade jag sytt upp fina kostymer och skjortor. Och de var kvar på planet. Datorhistorien? Ja, precis. Datorn, var glömde du den då? Ja, men det är så att oftast har man inte några rutiner. När man får rutiner då kommer man ihåg grejer. Men sen så, då hade jag en datan med mig på flygplanet. Och sen så satte den under, den fick inte plats i det här lilla facket. Utan så hade den på golvet och hade den liksom foten på när man landade. Så. Och nej. Ja, det förklarar jag allting. Men racket är ju viktigt att ha med sig när man lirar. Har du alltid haft det? Det är bra background check det här alltså. Va? Ja, men skulle man någon gång glömma det, så är det bra om man kanske har ett syskon eller något som spelar med ett hyfsat likadant racket som man kan låna. Och det hade du vid det tillfället? Ja, det tillfället hade jag det, ja. Men har det blivit bättre med åren, tycker du, här glömskan, eller blir det värre med åren? Ja, men man vet väl om att man är lite glömsk. Så då kan man liksom, du vet, tänka på det kvällen innan. Oftast så försöker jag ändå, jag är rätt så bra att organisera. Alltså tids, just med dagen och med planerad träning och där. Och då försöker jag minimera chanserna för att glömma saker genom att göra grejerna dagen innan. Och det kan vi berätta att det gick sig så där när Johan och Jarkko Nieminen skulle spela dubbel här i IF Stockholm Open. För då kom Johan utan sockor till matchen. Men vi skippar det. Vi skippar det. Sover du gott på resorna? Menar du nu när man nu på den här Kalifornienresan när man kommer tillbaks? Nej, jag menar, sover du gott när du reser? Nej, jag har lite, det, när jag var just på planet så är lite små dåligt, får jag säga. Okay. Sover du bättre på buss? Där, ja. Ja, det är ju det att ja, om man har varit på som bussen där i 12-13 timmar, och ja, då är det lätt att kanske sova lite för länge. Okej, okay, du hade spelat en future med Daniel Clemens när ni hade en resa. Var, kan du berätta var du vaknade och var du skulle ha vaknat?
Det var väl, det var faktiskt, det går så här, vi spelade i Holland och sen skulle vi åka buss hem till Göteborg. Men då när vi gick av bussen på Danmarksfärjan så måste vi ha gått på fel buss på Danmarks, alltså fel buss på Danmarksfärjan där. Så när vi vaknade så kändes som naturen var väldigt annorlunda. Så vi fick hoppa av där i, det var någonstans i Småland som vi fick hoppa av och pappa fick komma och hämta oss. Ja. Det känns som den här intervjun är lite elak och det är absolut inte meningen, utan vi går över. Du blev pappa tidigare i år. Har det förändrat ditt tennisliv något? Det var ju väldigt nyss som det hände då, bara 2 månader sedan. Men det är ju otroligt kul såklart. Så det är klart att när man är borta så man kanske inte lägger in 8 veckors tävlingsplanering som man kanske har rest. Jag har inte något emot att resa lite längre perioder sådär, men klart man kommer se över sin planering lite mer nu. Behöver inte vara negativt heller. Kanske ta lite 2-3 veckors perioder, sen ladda batterierna och träffa dottern och sen ut och köra igen. När du går av banan efter en förlust, nu har det inte blivit så många sedan du blev pappa, men är det en annorlunda känsla nu? Ja, alltså, det är bara nu här. Ja, tennis, när man är på banan, då finns det ju inget annat. Då är det bara vinna som gäller. Då är man ju i nuet och allting. Men sen efteråt så är det ju lättare. Då kändes det mycket lättare att släppa. Då börjar man leka med henne direkt istället och sådär. Så klart att, och det är nog en positiv grej att man inte går och kanske och grämer sig lika länge, eller man får en reminder att det är inte, tennisen är liksom inte allt, men sen när man är på banan då kommer det vara fortfarande samma hunger. Det kommer det vara. Men det kan nog vara en positiv grej liksom, att man släpper det lite snabbare. En gubbig fråga som man inte skulle ställa till en kvinna naturligtvis, men byter du blöjor? Jajamän, jag har rätt så många att ta igen nu bara. Jag var ju iväg nu i USA i 3 veckor. Och den du har en del att ta igen, så nu får jag köra hela tiden här. Du, och korvstroganoff är du duktig på, har vi fått uppgift om att laga? Ja, man har ju bott själv nu innan vi träffades. Så korvstroganoff, köttfärssås, man har sina favoriter. Du är en utpräglad dubbelspecialist. Det finns ett antal spelare som är 24-25 år i Sverige och ligger kanske rankade mellan 3 och 5 och 600. Skulle du tycka att istället för att de fortsätter spela bara futures, utan att jag menar att det är lätt att bli en dubbelspelare av klass, skulle du råda några av dem att satsa bara på dubbel? Den är ju lite svår och det är ju väldigt individuellt. Man måste ju, först och främst måste man gilla dubbel och lagspelet. Och man kan ju absolut rekommendera och spela mycket dubbel. Och dels för det är ju bra för singelspelet. Sen är det bra, ja, för mig är det min enda inkomst, men som singelspelare också få lite extra i reskassan. Och sen så liksom har man den möjligheten där, om man märker att man är dubben, den tar fart och den är mycket bättre och man gillar det. För en sån som Nielsen då till exempel, som är väldigt bra, otroligt bra dubbelspelare och som är med i Wimbledon-vinsten och det här. Men att han istället valde ju att fortsätta med att fokusera på singeln. Men gillar att spela dubbel men kan aldrig tänka sig att bara göra det. Så det är väldigt individuellt. Men absolut, det skulle jag rekommendera. Testa på, och märker man att dubben tar fart så kan man i alla fall planera sin tävlingsplanering efter dubben då. Och sen så försöka få singeln hänga på. Det var så det blev för mig, men då hängde inte singeln på. Sista frågan, just Fredrik Nilsson. Ni har haft stora framgångar nu på challenger-nivån. Nu möts ni nästa helg i Davis Cup. Som jag känner det så kommer det var dubben som avgör den matchen, om ni ska stanna i division 1 eller åka ner i division 2. Håller du med? Det är ju det blir en väldigt nyckelmatch, absolut. Och det kan mycket väl vara så att det laget som får den de kommer vinna. Och, ja.
Och du kommer få Fred Simonsson eller Isak Arvidsson vid din sida och kommer naturligtvis ha ett stort inflytande på vem utav dem det blir. Och, du har spelat med Isak tidigare, han har DC-rutin. Jag förstår att inte du kan sitta och säga att det blir den eller den, men blir det träningarna i Slagelse som avgör vem du kommer spela med? Ja, ursäkta. Jo, det kommer det vara, så man får känna på i alla fall och spela med båda två, hur det fungerar och en spelsätt, hur de fungerar ihop. Och sen så får man liksom, får man se och diskutera fram och tillbaka lite grann. Och sen så också, vem, om det är några av dem som är extra, som känner sig extra på G eller hungriga eller hur de tycker att de passar. Men det, ja, det är ju svårt att säga nu liksom, vem det blir, men det kommer ju, det får bli några mer träningar först i alla fall. Suveränt, tack Johan Rundström, och hoppas du får med alla grejer till Danmark.